33. Med en lins kan ett föremål avbildas. Hur står det här? Sambandet mellan föremålets avstånd A till linsen. Så har vi 1 dividerat med A. Och sen bildens avstånd B till linsen är lika med linsens brännvidd. F kallas linsformel. Så här är det linsformel som ni har här. Ett föremål placeras 600 mm framför en kameralins. Så föremålets avstånd A till linsen, det är 600. Det är A. Har vi A här, 600 mm. Och B, kameralins med brännvidden, 50 mm. Nej, det finns ingen. Och brännvidden är 50, så det är 50 mm. Titta. Visa att det vänstra ledet i formen kan skrivas. Ja, det kan man. Mm. Okej. Så har vi 1 dividerat med 600. Och därmed 1 dividerat med B. Eller med 1 dividerat med 50. Och MGN är... Vi har 600 och vi har 50. 50 går till 600 gånger 12 blir det. Så har vi 600 då. Och sen vi har B som är nämnaren också. Så har vi, om vi multiplicerar den här med 600B. Hela termen alltså. Så har vi 600B dividerat med 600. Och därmed 600B dividerat med B. Är lika med 600B. Dividerat med 50. Sorry, det här är 1. B är därmed. Den här är 600. Är lika med. Den här är 60 dividerat med 5 är 12. Som jag har sagt innan. Så det här är med B. Båda led. Här är 600. Är lika med 11B. Dividerat med 11. Dividerat med 11. Så... 600 dividerat med 11 blir det 54,55. 54,55 ungefär B, millimeter alltså. Er bok skrev om B är lika med 54 millimeter. Jag skulle skriva 55, men det blev 54. Okej, okay. Ska vi titta på B också. Vad säger B då? Visa att det vänstra ledet i formen kan skrivas A plus B dividerat med AB. Så A dividerat, 1 dividerat med A är därmed 1 dividerat med B är lika med 1 dividerat med F. Om jag förlänger den här med B, förlänger den med B med A. Förlänger den med A, förlänger den med B. Så har jag B adderat med A, dividerat med AB. Så har jag MGN redan, minsta gemensamma nämnaren. Eller gemensamma nämnaren, man ser så. Och A plus B är lika med B plus A, så jag kan trycka den som A plus B, dividerat med A plus A gånger B, är lika med A, dividerat med F. Fel, det här är B. Så.